Den här uppgiften handlar om medelvärdet hos ett antal personer. och I ett så får jag veta att Bosse, Dan och Erikas längd är 183 cm i medelvärde. och Medelvärdet av Anna och Klaras är 165 jag kan inte lösa det i ett och jag kan inte lösa det i två, alltså inte var för sig eller i ett eller två. Därför att jag får i ettan ingen information av de här två och i tvåan så får jag ingen information av de här personerna i ettan. Men vad jag däremot får i ett, det är att jag får veta medelvärdet av de här tre. Det betyder också att jag får veta deras totala längd. För deras totala längd blir då 183 cm gånger 3, antalet personer de är. Och i två får jag ju veta Annas och Klaras totala längd tillsammans genom att ta 165 gånger 2. Och medelvärdet är ju det totala värdet delat med antalet. Så eftersom att jag här kan få fram totala längden för de här tre och i två kan jag få fram den totala längden av de här två. Så kan jag Räkna ut medelvärdet för alla fem. Så det korrekta alternativet och det jag ska svara det är alternativ C I1 tillsammans med 2.